Startbilen har satt sig i rörelse. Det är klart för start för lopp 6. V75-2. Byggnadsfirman Ernst Rosens lopp. Bronsdivisionen. Försök 5. 12 ekipage har cirka 100 meter kvar till start. Bilen har släppt fältet och de är iväg invändigt nummer 1. Terry Haythrow som provar att svara dem utifrån. Han kommer mitt i banan. Favoriten 5, Melby Sambuca. 5, Melby Sambuca till ledningen följd av 1, Terry Haythrow. Vi har sedan i andra spår 6, Moon Knight. Tredje invändigt för nummer 2, Nimble DK. Fram som 2 i andra spår. 4, Famous Feline har bakom sig i tredje utvändigt. 7, Jackal Face. 5, Melby Sambuca i täten upp till 500 meters passeringen. Halvvarvet passeras på 12,2. Attack i tredje spår nu från 7, Jackal Face. Då har vi just nu i fjärde utvändigt nummer 9, Legacy Kronos. Femte utvändigt 10, Kendricks Victory. Sist i andra spår 11, Joggy Hornline. Tittar vi invändigt så har vi fjärde invändigt för 3, Madame Kristina Koff. Har bakom sig på innerspår nummer 12, Mr. QL, och sist på innen 8, Montgomery Hill. Här kommer de ut på den sista bortre långsidan med 5, Melby Sambuca i ledningen. 7, Jackal Face utvändigt. Ryggledaren 1, Harry Haythrow, andra utvändigt 6, Moon Knight. Varvet på 13,2. Attack nu från nummer 9, Legacy Kronos i tredje spår. Med i tredje spår från kön 10, Kendricks Victory. Men det är favoriten 5, Melby Sambuca, som har längden till 7, Jackal Face Nevada, och mitt i slutsvängen i rygg på ledaren 1, Harry Haythrow, som fjärde följer nummer 6, Moon Knight. Klockan ringer för nummer 5, Melby Sambuca, som har dryga längden till de övriga vid upploppets början. Rycker här undan nummer 5, Melby Sambuca, följd av 1, Harry Haythrow, som provar att komma tillbaks invändigt. Nummer 5, Melby Sambuca, sticker undan och Svanstedt kan defilera hem den först. Den andra V75-avdelningen, Melby Sambuca. Tränar och kör, det gör Åke Svanstedt. Vi hälsar Åke samt ägarna välkomna fram för prisutdelning i vinnarcirkeln. Och prisutdelare från Ernst Rosén är Anders Kristensson. Varsågoda. Och är här i vinnarcirkeln när Melby Sambuca tar sin sjätte raka seger. Det är ju inte klokt egentligen. Nej, duktig häst. Hörde du jublet på upploppet här när du segade ifrån dem? Ja, man trodde det var ett jättestort lopp. Åby stora kanske, men det var ju bara ett V75-lopp. Fick du påminna dig om det, vad det var? Ja, men hästen var ju väldigt fin. Så folk uppskattar väl fina hästar också. Kanske hade spikat rent av. Ja, det kanske de hade. Du, Melby Sambuca, det har varit lite snack om hans aktion och sådär bitvis. Hur kändes han idag? Ja, men de som har följt hästen från första starten kan ha sett att han blivit bättre för varje gång. Det är bara i värmningen som han har varit lite knackig, men det är på grund av nerverna. För han är inte knackig när vi tränar hemma. Och idag var det fläckfritt? Fläckfritt i värmningen också. Vad säger du annars om loppet då? Vad var det mest dramatiska du upplevde? Ja, ingenting egentligen. Han är ju väldigt startsnabb och han stack ut i ledningen och sen kändes det bra hela vägen. Hur långt ska det här bära då? Ja, säg det. Till Åbys stora pris kanske? Nej, jag vet inte det, men vi siktar ju på final nu om 14 dagar. Det är väl närmaste målet. Det känns lite konstigt att köra Åbys stora pris utan att du har med någon häst. Ja, det är klart det är sådana lopp man vill vara med såklart. Men det, ja, vi får se om vi hittar någon häst som kan vara med nästa år. Vem skulle det vara då från ditt stall? Ja, den som ser ut att vara närmast är Wishing Stone då. Du, hur tror du kuskarna, eller hur tycker du att de borde tänka nu inför hit B? Du såg ju också Rapid Lebel. Vad ska de andra göra? Ja, jag vet inte. Han såg oslagbar ut. Så, vad hade du tänkt? Ja, ta rygg på den. Och vänta på lucka kanske? Ja, försöka hänga med i alla fall. Okej, de kanske tar det rådet av dig. Vinner du några fel lopp idag? Nej, det var min chans idag det här. Och du gjorde som du skulle. Grattis. Tack. Åke Svanstedt, Melby Sambuca, vinner V75:s andra avdelning.